Välkommen hit till Vattenkraftsbolagets senaste projekt. Här har vi monterat en ålyngeluppsamlare. Det går till så att vi får ålynglen här att gå upp via en trappa och samlas i den här tanken här bakom. Ålynglarna kan sedan då släppas ut av kraftverksägaren och sättas ut ovanför dammen. Det roliga med den här utrustningen är att vi till exempel i Vessigebro där vi satt upp en ny Kaplan-turbin och där det också sitter en sån här ålyngeluppsamlare, så har vi mer ålyngel än man plockar upp i Dalälven. Och flödet i Vessigebro är i snitt ungefär 1,5 kubik. Det vill säga 100 gånger mindre än Dalälven och Älvkarleby. Så nu har då Småkraft och Tekniska Verken installerat en utrustning här nere i Söderköping. Och Vattenkraftbolaget är då stolt leverantör av det här.